sitter man här igen och har rätt så tråkigt och ja, bara väntar på någonting. Kan inte du bli medlem på Lumna då? Så kan vi snacka lite där. Vi ses. Du där. Softpotatis. Res dig upp och sätt dig framför datorn och bli medlem på Lumna Storm istället. Du kan inte göra sådana som är onödig tid att sitta där. Vi ses där. Förlåt mamma och pappa för att jag inte kommer ihåg era födelsedagar. Förlåt. Shit alltså. Jag har fått ett nytt jäkla beroende. Det är Battlefield 2142. Så kolan kan dra åt skogen. Nu är det BF som gäller. Kola, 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 kola. Nej, ska nog spela lite nu. Kola, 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 kola. Känns lite dumt att säga det rakt ut så här, men kola, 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 kola. Du där. Softpotatis. Res dig upp och sätt dig framför datorn och bli medlem på Lunarstorm istället. Du kan inte göra sådana som är onödig tid att sitta där. Vi ses där. Mamma, Mia. Tunde klia. Mamma Mia. Tunde klia. Ja, vad ska man säga? Kola, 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 kola.